Hallå där, Marcus Niklasson. Hej Fölet. Grattis. Tack. Vad hade du för puls från 50 meter kvar och in? Den var rätt hög hela vägen. Jag var inte helt nöjd med aktionen på han. Det stämde inte helt hundra, men det fanns krafter så det räckte och blövde i alla fall. Vad gör man som kusk då? Jag försökte bara hjälpa han bäst jag kunde, hålla han skärpt hela vägen och hålla han fokuserad hela vägen. Jag hade helst velat ha häst utvändigt om mig tidigare än vad jag fick, för han skärper sig lite när han får häst utvändigt om sig, men det fick vi inte riktigt. Så nej, men det är en jättekapabel häst, men jag är inte helt nöjd med aktionen på han. Du körde som du hade en riktigt bra häst. Vad är det man känner och du har känt i honom? Nej, men jag har ju känt redan från början egentligen att han har varit väldigt, väldigt bra. Han har ju visat att han har utvecklats med starterna och han har liksom... Ja, han har höjt sig hela tiden, så det är en bra häst, men det är fortfarande inte helt hundra. Trots att han är 7 år nu så finns det, han har inte gjort speciellt många starter och det finns lite att slipa på. Hur skön var den här segern? Nej, det är jätteskönt. Det är alltid kul att vinna såklart, och det händer sällan här på Åby tycker jag, så det var en skön seger. Så att det går lite extra trögt på Åby tycker du? Ja, men det är tufft här. Det är jättemycket bra kuskar och bra tränare och bra hästar och det är en tuff bana att vinna lopp på, så det var kul där. Stort grattis! Tack för det! Marcus Niklasson, Ego Sisu.